snabbaste, billigaste, nödvändigaste lagningen ever. Bilen kördes in i den här muren. Inget kul. Fick bygga upp det där igen. Nu ser det snyggt ut. Det blev ordentliga skador för säkringsbolaget ville lösa in det. Det ville inte vi. Vi ville ha pengar istället. Och det fanns en variant. Man tog ungefär 2/3. Och här ser ni hur det blev. Det här kan vi ta. Så kan vi inte få rulla vidare. Det går nog inte genom besiktningen eventuellt. Med kanter och sånt som kan skära. Så det måste fixas. Men jag hade bara en helg. Och inte tillgång till garage hela tiden. Och minus 5 grader ute. Så jag klippte bort det jobbigaste. Försökte banka ut. Det var skitsvårt. För sen när du bankar, tror jag, på kall färg. Alltså plåten liksom bakom då. Så släpper färgen. Ni kommer se. Inte snyggt. Så det skulle jag nog gjort annorlunda. Men kapa. Gör en ny plåt. I köpte Biltema 075 plåtark. Gick på där. Klippte ut det. Och tänkte att jag ska i alla fall försöka bara få det här tätt och genom besiktningen. För då, jag vill inte lägga pengar på någonting som kanske ändå inte besiktigas. Och vi hade inte tiden. Så det här måste bara igenom. Ni får gärna såga sen i kommentarerna. Eller komma med förslag på hur ni hade gjort det. För att få den billigaste, snabbaste lösningen. Jag kan ju bara säga det att alla former av spackel, färger och sånt där. Ingen hölls inom sina torktider utan det var bara boom, boom, boom. Det skulle funka. Här ser ni då. Så vart det. Vek in den där biten. Skruvade fast den med en plåtskruv. Så här släppte färgen. Där ser ni liksom. Det blir inte snyggt. Det blir inte bra. Man bankar på insidan. Men i alla fall. Det var det jag gjorde. Och tid tog det också. Så jag bara nej. Nu får vi se till att stänga det här. Slipa lite plåt rent. Ha epoxy. 2 komponents från Biltema. Det är limmet. Körde på det på den här plåtbiten på en del ställen. För att sen då liksom gröta in det, gegga in det med fiberspackel. Avskyr fiberspackel. Riktigt bra hållfasthet och allt det här, men det är ett elände att slipa. Så bara på med första vändan. Tog det 2 gånger för det här är ganska snabbt. Värmer alltid sprayfärger så det ska gå lättare att få på. Rostskyddsprimer, 3 lager. På de ställen där det hade släppt lite och bara förtorkat med aceton. Inte mer. Gör det inte svårare än så. Hade inte färgkoden. Hittade inte den någonstans i bilen. Och hade inte tid och orkade inte ringa firma. Så jag gick på känsla. Vi får se hur det blir. Här har vi sprayat på lite färg. Och dragit på andra lagret med fiberspackel. Glasfiberspackel. Och ja, so far so good. Slipade. Gjorde inget stort projekt av att slipa det här snyggt. Bara försöka få lite jämna kanter i mötet med metallen. Och så fick det vara. Insidan, där tog jag kasko, montagelim, Excel så här starkaste som fanns. Men det tar en evig tid att torka, även det så skippade vi torktiden på. Men klämmorna fick sitta på 18 timmar kanske. Lyckades lösa det, även att vara in och ut i det här garaget. Glasfiberspackel tog jag även på insidan för att försöka försegla och fästa den här stålplattan eller plåtplattan över hålet. Sen sprayade jag med rostskyddsprimer och färgen och sen lite klarlack på det. Här ser ni hur jag har gått på med rostskyddsprimern. Ni ser hur dåligt slipat det är. Vi får se hur mycket det påverkar. Men det här ska bara hålla åtminstone till sommaren. Då kanske man orkar ge den lite bättre finish. Men nu tror jag att jag har förstört hela den här dörren ändå. Så skitsamma. Yes. Här är klarlacken på utsidan också. Och så här i efterhand. Jag tror man skulle värmt metallen och inte slagit med glasklubban. Försökt att dra ut. Då kunde du också fått en snyggare lagning kanske. Men det sket jag. Det fick vara så. 4 lager färg. Och sen 3-4 lager klarlack. 3 lager klarlack tror jag. Och som sagt. Från här till i alla fall ett stängt hål. Skriv gärna hur ni hade gjort. Hur länge ni tror att det här kommer hålla. Och vad som ligger på hjärtat.